Hoppata, hur gick den där omröstningen huruvida du skulle byta nickname? Varför frågar du det, Linus? Blev det Cyberduck eller Lichprins eller Schlingman? Eller? Du vet ju vad resultatet blev. Men Schlingman, fan, pata helt värdelöst. Schlingman, var fick du det ifrån? Men de valde ju inte det heller. Nej, vad valde de? Vad valde de då? De vill att jag ska behålla Pata som nickname. Just det, Pata. Ja. Och vem var det som sa det? Ja, det var du som påpekade. Vad ska vi säga nu då? Nu ska vi säga så här. Nu firar vi Clinton-jubileum och börjar kolla på första filmen. Det är en all-nighter. Nej, som... Pata, vi säger så här att vi letar på varandras omdömen. Annars går det inte bra, eller hur? Okej, vi letar på varandras omdömen. Linus omdöme. Annars går det inte bra. Nu sätter du i filmen. Ja, okej. Ja. Känns inte riktigt som du menar, men okej, jag gör det. Godare än under den fula, va? Ja. Mumma!